Igår kunde vi berätta om att vintern är antågande och att det nu är hög tid att skifta till vinterdäck på bilen. Ett annat tecken att vi går mot kallare och kärvare tider är att bandyplan på Krillan nu börjar isbeläggas. Ett utmanande arbete när solen strålar ännu värme trots de iskalla nordanvindarna. Ja, först och främst så måste man ju titta på vädret. Det är helt avgörande när du ska börja bygga is. Så min personal och tillsammans med mig då, vi håller koll på SMHI och vi letar ju då efter minst 2-3 nätter med minusgrader. Det är avgörande om man ska börja bygga is eller inte i den här tiden när vi inte har så mycket minusgrader på dagarna. Och på onsdagen fick man ge upp försöken vid lunchtider då det helt enkelt var för varmt. Men senare på kvällen och under torsdagsmorgonen kunde man återuppta spolningen. Det är fortfarande i ett kritiskt läge, om vi kan kalla det så. Att i början nu när solen tar mitt på dagen och det blåser så pass mycket som det gör nu, då tar isen stryk. Då är det problem att hålla kvar isen. Det som är viktigt är att man lägger på så lite vatten som möjligt så att du bygger sakta men säkert. Det är därför du kan se att traktorn åker väldigt, väldigt sakta på isen. Det är ju för att skulle vi bara skicka ut vatten så skulle det smälta och försvinna. Men vädret har även påverkan på ekonomin. För så fort det är plusgrader och ju fler plusgrader det är, desto mer kostar det då kompressorerna är extremt energikrävande. 2011 var en mild vinter, då förbrukades 280 000 kWh enbart på att hålla isen. Sen tillkommer belysning och även värme i omklädningsrummen. Man kan räkna generellt om det är plusgrader, då, för det är då aggregaten går igång. Att upp till en 8 plusgrader så kan du räkna att det kostar ungefär i Köping 1000 kronor per grad per dygn. Så har vi 5 grader så kostar det ungefär 5000 kronor per dygn. Exakt när planen kan tas i anspråk av skridskosugna barn och ungdomar, men förstås även vuxna, är för tidigt att säga. Ja, det brukar ta en vecka eller drygt en vecka. Det är helt beroende på vädret också. Som vi har tittat nu då, så ser det okej ut. Mycket bättre än på många, många år. Det är därför vi börjar lite tidigare. För att vi fick de här 4-5 dagarna med minusgrader. Förra året hade vi 2 dagar med ja, det var lite minusgrader. Så vi kämpar mera. Men nästa vecka ska det bli varmt. Så att vi håller tummarna att vi får upp isen. För då är det lättare att hålla isen efter det. Så att just nu ska vi upp en centimeter ungefär ovanför rören. Sen ska vi måla isen med vit färg då och på med linjeringen sen. Efter det så kan vi upp ungefär 3 centimeter till. Så vi hoppas att det är fixat innan det blir lite varmare.